Så nu ni, vi vet fortfarande inte hur det har gått för de här hjältarna och äventyrarna i jakten eller för att försöka besegra den onda trollkaren. Men om man tar sig förbi den onda trollkaren, då räknar man sina ärepoäng. Här är referensbladet. Vi kan se att man får en ärepoäng för varje deltagande spelare. Ja, bra. Man kan få ärepoäng för höga färdighetsvärden. 4, 5 eller 6 i färdighetsvärde ger 2, 4 eller 7 ärepoäng. Det kan bli ganska mycket alltså, men 6 i färdighetsvärde är jättesvårt att få. Minus 3 ärepoäng för varje skada från trollkaren. Här räknar man alltså tillsammans, alla äventyr tillsammans. En ärepoäng för var tredje fluxkristall som äventyren har tillsammans. Och sen får man kolla i äretabellen längst bak i regelhäftet. Och den råkar jag ha här också. Ärretabellen. Det borde jag ha en häftigare rubrik än så här, men det har den inte. Kan man se hur bra det har gått i spelet? Minus 9 eller mindre än så, ja, då är mormor stolt. Men inte så många andra bryr sig. Det är ju kanske inte det mäktigaste man har. 1-4 är poäng. Ni hyllas i staden för era hjältemodiga insatser. Och flera värdshus uppkallar mjöd efter det. Jo, man tackar. Men på det sjätte året så mörknar himlen i öster och folk börjar prata om svart folk här i vildmarken, då den onda trollkaren tillbaka. Då kan man gå ända upp till den episka vinsten. Länge lever hjältarna, hylla dem med stor ära och så vidare. När man har gjort det, kollat hur bra det har gått, så kanske man är sugen på att skriva eller på att spela en gång till. Man väntar förmodligen till nästa dag för ett par timmar här. Här skriver man upp hur många ärepoäng man får, vilket datum det är. Och sen går man hem och är nöjd och sover gott. Tack för att du tittat på de här videorna. Vi ses en annan gång. Skriv gärna frågor eller kommentarer eller någonting sånt. I länkarna så finns det, eller i beskrivningen så finns det länk till projektsidan för det här spelet där du kan läsa mer också och få reda på vad som händer. Vi ses. Hej då!